är det en film från krönikespelet Rallarliv i Knutby, uppförd sommaren 1946. Krönikespelet skrevs av Emma Lindberg som var lärarinna från Bärby i Faringe. Spelet handlar om byggandet av järnvägen Rimbo-Faringe och de tillresta byggarna kallades rallare. Skådespelarna i spelet var lokala förmågor. Spelet inleds med att en bonde och hans hustru berättar om att det här ska bli järnväg. De är skeptiska, både eftersom det kostar mycket pengar och så är det oroade för traktens kvinnor. Karaktärerna Märta Stina, spelad av Karin Winge med ryggen mot kameran, och Kajsa, spelad av Birgit Sandgren, ondgör sig över att deras män talar illa om järnvägen hemma, men inte när de är på stämma. Två flickor, spelade av Märta Sundin och Märta Eriksson, kommer på vägen. De tycker att det ska bli roligt med alla rallare som ska komma och fantiserar om att hitta någon snygg fästman ibland. Plötsligt hoppar deras pojkvänner, spelade av Bertil Jansson och Martin Jansson, fram i busken och har hört allt sammans. De är inte glada. En ingenjör mäter ut var järnvägen ska gå. En bonde opponerar sig mot bygget. Han blir dock lovad bra betalning för att de ska få lägga järnvägen över hans mark. Rallarna gör intåg och börjar arbeta. Rallaren som sitter ner spelas av Anders Jonsson. Det dröjer inte länge förrän två flickor kommer förbi. Trots att flickorna redan har varsin fästman stämmer de träff med rallarna samma kväll. Rallarna drar lott om vem som ska få den snyggaste tjejen. Det är midsommar och rallarna gör sig fina till dansen. Rallarna roar sig med olika lekar och midsommardans. Spelmännen spelas av Walter Winge på fiol och Karl Noaksson på dragspel. Traktens bonddrängar muckar dock gräl och tumult uppstår. En av spelmännen, här spelad av Walter Winge, mister sin fiol. Fiolerna som användes i spelet byggdes och levererades av kyrkvaktmästare Anton Gustafsson. En av bonddrängarna blir slagen i huvudet med fiolen. En annan bonddräng, spelad av Bertil Jansson, flyr från platsen. Efter en stund lägger sig dock lugnet. Dansen kan fortsätta. Så småningom accepteras rallarna på byn. Här ser vi delar av ensemblen. I mitten bröderna Karl och Ivar Noaksson. Från vänster Fritz Wallén, Olle Wallén och Anders Jonsson. Birger Trygg, Gunnar Larsson och Mårten Nyström. Bertil Jansson, Sigvard Jansson och Martin Jansson. Bernt Berglund, Johan Andersson och en okänd rallare. Här ser vi Walter Winge, Valfrid Andersson och Ivar Lundin. Thank you.